Gamla skruttiga bilar, sura grannar, karriär, historieförfalskning, nedskräpning, otrevliga människor, dåligt vin, fanatism, pessimism, självgodhet, tobaksrök. Jag heter Fredrik Axvik och är då konstminister i Ladonien. Och för ett antal år sedan, 10 år sedan faktiskt, så startade jag Hoppkonst, en performance som jag åker runt med. Och då blev jag dessutom utnämnd till hoppminister. Så jag är både konst- och hoppminister. Det här är en livslång turné och den har tagit mig runt världen. Och detta blev det 28:e hoppet som jag gör här i Lasbyn. Jag protesterar mot såna här saker som retar folk, som rost och byråkrati och dåliga EU-projekt och allt möjligt. Skoskav, tuggummi under skon och samlar ihop det här på en lång lista och sen så när jag hoppar i vattnet så löser vi de här problemen så att världen blir en bättre plats. Kallt badvatten, för höga broar, överdriven självkritik, avslagen öl, dåliga chefer, tidstjuvar, Sverige, dålig science fiction, OS utom backhoppning, ruttna bananer, kapitalism, fula monster, poesi, penningbrist, sömnbrist, att frysa, tidslinjen på Facebook, petitesser, imperialism, avsaknad av näcken. Och det var väl det sista vi har fått med. Motvind. Klart. Och nu är det alltså dags för det vi alla väntat på. Problemen ska vi lösa. Ministern ska hoppa i Ronell. Ja, nu är fit framför alla. Vi protesterar mot att det anses längre färdväg från stad till landsort jämfört med tvärtom. Vi protesterar mot att landsort...